Har Pajala också anspråk på att få vara Sveriges LA? Ja, då, vi har mycket här som är LA här uppe då. Vi har ju fjällen och här och ren och... Inte ska de i Stockholm sitta och bestämma vad som ska vara LA. Jag menar, vi har ju... Vi har ju sån här, vi gör ju sån här lappvideo. Det vi rappar om våra problem här, det är ju... tjuvfiske, tjuvjakten och de gör drive-by bland renarna så det blir renskav här. Kör som tokar gör de här och... Hör du, ska du ha en kopp kaffe? Ja, men vad trevligt. Ja, kan du få smeka en...